last to fall. I won't shed a tear for them to see. I won't have your name to call. Och det är förbjudet. Ja, ja. Äntligen så är jag här igen och kör ett mål- och motivationssnack med Kalle och Kjelle. Och det är två av mina idoler faktiskt. Ja, kanske han lite mer då. Men han är också en snygg förgrundsfigur tycker jag för cykel och en stor motivationskälla tror jag för många. Och idag tänkte jag att vi ska snacka mål- och motivation igen. Och vi har faktiskt varit och kört cykelcross här ute hos er, ja. I Norrtälje. Hur gick det, Kalle? Det gick väl inte kanonbra för mig själv, men mest nöjd med att det kom en bra uppslutning. Och trots november och kladdigt och inget regn idag, men det är väldigt blött och sådär. Så men det var många entusiaster och glada miner ändå, så att alla hade någon bra dag, så det tycker jag är kul. Sen hade väl jag tänkt att inte krascha och hamna så långt bak i fältet. Typ. Men ja, så är det ibland. Man klantar sig. Men alltså, jag håller med dig. Det är riktigt roligt att det kommer så många faktiskt. Men, och sen en annan riktigt rolig grej som jag... Det var lite grann därför jag också ville nästan ta det här snacket med er. För ni gjorde en riktigt häftig grej som jag är avis på er i somras. Ni raceade ihop. Just det. Team. På, i Transalp. Ja. Och jag har liksom, jag har ju kört, jag var nere i Polen och körde med min dotter, men då körde vi inte ihop. Ni har ju faktiskt kört ihop. Mm. Och jag måste bara fråga, hur gick det att köra? Alltså, du är några år äldre än vad jag är. Han är ganska många år yngre än vad jag är. Rätt stort spann. Ja. När jag kör, när jag körde Swiss Epic med er faktiskt. Ja, just det, just det. Nej, men i alla fall, då körde jag med en kille och vi var ju hyggligt jämförbara i liksom... Mm. Och vi gick in med det här målet att vi skulle ha roligt och liksom mer att ta oss igenom. Sen så kom ju tävlings... allt det här i kapp och liksom, man ville slå dem och man ville komma i kapp dem och så började man jaga. Men det funkar här, för vi var ganska jämförbara. Hur funkar det för er? Hur funkar det för oss? Vi... Det var ju mycket mitt tempo, men jag fick mycket hjälp av Kalle och blev pushad, alltså rent mentalt. Och Kalle cyklar ju ofta före, men lagom före tycker jag, för att motivera mig att hålla tempot uppe. Ja. För han vet ju när jag sackar och då brukar han säga... Men alltså, jag tänkte på det här, men hur funkar det för dig då? Liksom? Men ibland är det ju också bra att du kör före, uppför ibland, att det är ditt tempo. Ja. Det är ju svårt att hålla exakt ditt tempo. Så att för att göra det skönare för dig i klättringen ibland så körde du för. Men vi hade ju också målet att ta oss runt på ett bra vis. Vi hamnade inte jättebra i någon klass direkt, utan vi hamnade ju i gubbar 50 då. Eller masters. Eller grandmasters. Räknade man ihop era åldrar? Ja, vi landar där. Jag får ju gå ner och ha... liksom, eller måste jag säga, jag går upp, går upp och du går ner egentligen då. Så vi hamnar ibland... Det är ju massa duktiga H50-gubbar då. Och då hamnar vi ändå då först mitt i och sen uppåt så här, topp 10. Och sen var vi 8 eller någonting va, till slut. Jag hamnar 7. Så då ser man ju folk, de här är före, de här är efter och nu kommer han, den gubben, så det blir ju det du säger också. Nej, nu hänger vi på dem och vi kör ifrån de här nu. Även om man bara ska ta sig runt. Ja, precis. Ja, det blir så. Det blir ju race hur man är. Kör på, låt inte den där jäken du kör förbi. Men hur länge har du hållit på och cyklat, Kjell? Liksom, var det på grund av dig som Kalle började cykla eller kom du in... För du har hållit på mycket med rally också. Ja, nej, jag började cykla mountainbike efter att Kalle hade börjat. Ja. Tog över en cyklare, prova på lite motionslopp, ett Flottsbro, mountainbikefestivalen, motionsklassen, testa. Och sen har det varit mer och mer, Finnmarkstur och... Ja. Mycket långloppsrace stuket, eller? Ja, blandat. Ja. Och då... Så här, körde kriterium och cross country och downhill och allting. Ja, liksom. Då körde man ju allt. Ja, med samma cykel. Ja, med samma cykel. Så det var ju
cool grej ändå. Ja. Så. Och sen började du köra lite grann, lite motionsklass och sportklass och sådär. Ja, det är många föräldrar som gör så. Jag, för mig var det lite annorlunda att jag kanske började, och mina barn började för att jag höll på med cykel. Men ändå så tror jag att när barnen körde, så körde jag lite sportklass och sådär. Det är ett bra komplement att vara in, och ändå jag tror att många föräldrar skulle tjäna på det, att kanske när unga har så här, ungdomar kör i 10-12, att själv köra sport eller någonting, bara för att inse vad är det här? Jag menar, ibland kanske man pushar, kom igen nu, kör i katten där. Och det är inte så jävla lätt. Kör själv, gubbjävel. Funkar race-schemat och liksom, ja. Ja, då är det ju kul om man, om man kan lägga det så som att först kör en och sen hjälper man den och sen kör den andra, så funkar det. Så båda kan testa på. Men jag tänkte på det här med mål och motivation. Alltså du började när du var 10-12 då, och sen har du i princip hållit på med cykel hela tiden. Ja, inte så mycket break i alla fall. Jag körde igenom alla pojkklasserna där. Vann mitt första SM där 93 ganska direkt som 12-åring, och då var det ju roligare med det än att liksom fortsätta med tennis och hockey och fotboll och sånt där som jag körde då samtidigt. För att det är lite som vi pratade med Lisa också, så här, det är triathlon är också så, det du stoppar in, det är oftast det du får ut. Så då är det ju roligare att kunna påverka själv, och har man lite fallenhet och tycker att det är kul, då blir det ju roligt att fortsätta med det istället för att vara... Jag kommer ihåg att du stack ner till Freiburg, du bodde där ett tag, va? Ja, precis. Jag var... Var du 23? Proffs efter liksom... Tommy Prim hörde jag av sig när jag slutade gymnasiet. Ja. Så jag flyttade till Borås, jag och Kessiakoff. Ja. Fredrik Kessiakoff, och när Team Crescent startades. Just det. Så då var vi ju proffs med Team Crescent då i 2 år. Och efter det så flyttade jag väl hem och körde med något liksom eget upplägg i 23, något år. Mm. Och sen flyttade jag ner till Schweiz och bodde där i 3 år. Körde på heltid. Ja, okay. Scott Allianz. Ja. Så Nino Schurters manager drev det laget. Ja. Eller hans tränare Nikola Siegenthal drev det laget, så han hjälpte mig där och hitta boende och fixa där, så jag bodde där i 3 år. Sen direkt till Tyskland, till Freiburg efter det. Jag bodde 3 år i Freiburg också. Ja, för där bodde det, där har ju blivit nästan ett Sverige-näste. Eller det var det då? Jag menar, ja, men Alexander Engen bodde ju där. Och både Wengelin, han var ner en säsong. Och Anders Ljungberg en säsong. Och det är inte så lätt att bara dra ner heller. Det är ju mycket som ska klaffa med team och familjeliv och pengar och sådär. Så det är inte bara att dra ner. Så de flyttade ju hem för att det inte var så, funkar så klockrent liksom. Jag tror också att så det är ju rätt svår grej också när man får hjälp av något litet lag där du knappt får lön eller ingen lön. Då ska du i alla fall satsa fullt med massa duktiga tyskar. Så det är svårt att slå sig fram som svensk. Sådär. Men ändå så måste man kanske testa vingarna om man verkligen vill göra. Sen så tror jag också att mountainbike kanske är lite svårare än vad landsvägar. För där har du ändå ett team runt omkring det på ett annat sätt. Så att liksom, i mountainbike så är det ändå, även fast du har team runt omkring det, så är det ändå själv. Det är olika, det är ju team man vill in i för att få supporten, men samtidigt så kan man ge sig själv samma möjligheter egentligen. Du kan köra samma tävlingar och samla poäng och göra jobbet hemma och ta dig fram. Så. Men sen att komma in i ett lag och få support och lön, då är det väldigt många som vill ha den där supporten. Efter jag var i Freiburg, då blev det ju ett breaket. Ja. Som jag hade. För då, hur var din motivation då? Nej, men det var inte, den dalade lite liksom, för att det gick inte riktigt så bra som jag hade hoppats på och ville att det skulle vara. Jag hade väldigt höga krav, så att då var det inte lika kul att satsa fullt när man liksom vänder på alla kronor och bor i någon hyrd liten lägenhet och liksom fan då, och så tränade jag också med många duktiga proffs och liksom, då blev det lite fan, man måste göra det här bra och lyckas för att det ska vara värt det. Annars kan man lika gärna liksom göra något annat. Man är inte ner och liksom halvkör eller liksom, det måste gå rätt bra och gå bättre och bättre, för annars är det inte kul om man har såna här krav. Så då blev det lite så här, gick inte tillräckligt bra och då tappade, eller var inte bra nog för mig att bo kvar och liksom sådär. Det finns inte tillräckligt mycket att göra som svensk nere i Tyskland heller. Nej. Inte familj eller, du vet. Nej. Man blir inte själv. Man blir verkligen, inte... Så blir det liksom, fan, jag måste ha ett break. Sen körde jag väl Cykelvasan 2011, för att då hade den kommit. Jag måste testa Cykelvasan någon gång, liksom. Tänkte jag. Och så gick det rätt bra, hängde med täten rätt länge.
Det låg så här topp 10 ända in på campingen. Så, och så blev jag omkörd av den andra klungen där och blev väl 18 eller något sånt där. Och tänkte, fan, jag kanske inte är så dålig ändå. Liksom. Nej. Men det var ju den delen som vi också anmälde oss till Grand Raid. Ja, men det var året... Nej, det var det året. Det var det. Ja. Då körde du också bra. Jag tänkte, jag kanske ska köra ändå. För att vi, fast då var inte jätteseriöst. Nej. Man sa då att det var världens hårdaste endags... lopp på mountainbike. Antingen kör man 9 mil och 4 000 höjdmeter eller 11 mil och 5 000 höjdmeter. 125 kilometer och 5 000 höjdmeter. 125 kilometer, ja. Det är nog fortfarande vår världsordet skulle jag vilja säga. Det, jag körde ju 9 mil och 4 000 höjdmeter. Ja, det räckte va? Ja. Och 50 klassen där och kallade det så här. Det var en lång dag. Ja. Men då körde du jävligt bra och jag också i och för sig. Men då kom du på att fan, jag kanske kör ändå. Jag hade kört den där en gång innan. Men var inte riktigt förberedd och hade punka och kommit i mål helt enkelt. För den är helt brutal. Liksom. Ja. Men så bara, fan, det var också kul att ta sig igenom någon gång. Liksom. Okej, vi åker och kör. Liksom. Mm. Så att, det var kul att ta sig igenom det. Det blev väl också lite... När man får lite perspektiv liksom, till det här landat. Det var nog rätt häftigt ändå. Liksom. Så att då började vi satsa lite grann 2012 igen så där, på eget vis. Och då gick det väldigt bra liksom, ändå. Så jag var med och vann en Sverige Cup i cross country. Var med på långloppen lite. Och sen körde vi långlopps-VM på hösten. Vi åkte, det var inte landslaget, vi åkte ner tillsammans. Du var med och supportade. Det var jag och Micke Flockhart i Frankrike 2012. Och då blev jag 15 där. Så det var bästa svenska resultatet på ett långlopps-VM fram tills Fredrik Eriksson blev 12 sen i Sydafrika, Peter Marisburg. Ja, just det. Han körde jättebra där, men det var liksom 15 är ju bevisar hur svårt det är ändå. Vi har haft många bra men det är svårt bra. Så det blev lite fan, det är, jag ska nog satsa. Då sen blev det från 2013 blev det satsning igen då. Och då var det mera liksom inriktning på långlopp va? Nej, allting egentligen. Ja, XCO och långlopp. Ja, och då vet jag, då körde du också mycket cykelcross. Jag började sen 14 började jag köra lite mer. Jag vet inte om jag körde något 13. Jo, kanske hösten 13 kanske jag körde. Men då körde jag väl eget team. Så här, Nordic Cycling var en liten butik. Nordic Cycling Canada. Och så, jag körde Trans Rockies i Kanada. Häftigt etapplopp som också jag ville liksom så här bocka av lite köra lite häftiga race som man bara läst om sådär när man inte bara måste jaga poäng liksom. Det kommer att du skrev någon gång det är bland det häftigaste jag har kört. Ja, men det är så häftiga stigar och miljön liksom så här, avslappnat i USA också. Kanada att det på det viset. Man har björnspray med sig innan för att man eventuellt måste möta björnar och man bara skojar om nu. Jag har inte köpt med okej, du kan låna den på riktigt liksom. Så man blir ju så där. Men var du med och körde också där, eller? Nej. Inte där, du bara supportade kanske? Nej, jag var inte med då. Nej. Däremot så 2012 var vi i Moab och körde. Ja, vi körde Breck Epic. Breck Epic körde vi. Så du har ju ändå kört... Du gick in och började köra långlopp H50 och liksom satsade lite mer där då, eller? Ja, jag körde H45, H40... Ja, där i samband liksom. Samband med så... Körde Birkeben i rittet, H45 och sen var det mer och mer. Men blandat, både XC och maraton. Men alltså båda ni är liksom ganska framgångsrika i era liksom klasser. Ja, måste man ju säga. Du körde ju ganska bra på långlopps-EM. Ja, det gick bra. Ja, han vann. Hur går tankarna liksom? Du har ju ändå varit ganska duktig från början. Det måste, jag hävdar ju hela tiden att det finns ju, det är ju för att man ska bli duktig. Alltså det var så här, jag gjorde en intervju med Fredrik Eriksson för ett tag sedan och han sa att det finns ju olika nivåer så här. Alltså för att bli en World Tour cyklist och ligga topp. Så måste allting falla på plats liksom. Och ska man vara i mittenskiktet så, eller kanske över mittenskiktet, kanske bäst i Sverige, då finns det vissa perimetrar då som gör att man hamnar där. Men liksom, och det kan ju till slut så kan det ju vara andra det är många olika förutsättningar som gör att man hamnar där man hamnar. På något sätt så känns det som att ni har ändå de fysiska och du är extremt skicklig, alltså tekniskt. Det måste förutom idag.
Ja, men alltså, ja, men det här du, en... du badar, det är, liksom, det är väl bara pluspoäng kan jag tycka. Hängt på triathleten för mycket. Ja, precis. Ja, precis. Nu ska vi ta doppet. Ja. Nej, men det stämmer. Det tekniska har väl alltid varit liksom, ganska bra. Det är, många är duktiga liksom. Och så. Mm. Man måste ju träna och hålla det vid liv och så, men det har varit en liten styrka. Ändå. Ja, jag kommer faktiskt ihåg återigen, mycket kallare nu, förlåt kärlek. Mm. Men det måste ha varit Vilsta i Eskilstuna, ja. Alternativt Flottsbrunn. Jag tror att Vilsta, det var görlerigt. Cykelkross? Ja. Ja. Det kan också ha varit SM på Gärdet, för då var det också jävligt ledigt. Den stora skuggan. Ja, när Vängan vann tror jag. Ja, vi fightade som vi vet. Ja. Men jag vann ju 15 och han vann 16 eller något sånt där. Det var samma bana, två olika SM så efter varandra där. För jag kommer ihåg att jag var så jäkla imponerad när jag såg det i den där geggamojan. För det var så många som inte klarade av att cykla. Men du bara... Och då jag tittade på dig, kommer ihåg det, något utav det här racen, för att du liksom hade hela tiden kadens genom liksom kurvorna och bara cyklade. Alltså där var jag imponerad, kommer jag ihåg. Jag tänkte att den killen kan cykla i leda. Ja, men det gäller många, det är det jag försöker lära ut, och vi har pratat mycket som du kör rally och du vet, spårval och folk, det är inte så många som tänker spårval och tittar upp och lyfter blicken, var är det grepp och hur känns greppet och var kan jag trampa på och var är bästa linjen här, och värdera det där hela tiden och hitta den känslan på hojen liksom, sådär. De är extremt duktiga jag är ju såhär, det är internationellt crossen jag har kört och jag blir bättre på det efter ett tag sådär, men man märker ju, de är riktigt bra på det och specialiserade på det liksom. Så det är en specialgren, det är svårt liksom, men det är... Alltså pratar vi cykelcrossen nere i Europa, där har du ju team, de lever ju för det, de tjänar enorma pengar, så de kan ju också göra att de bara kör cykelcross. Precis, ja exakt. Men, och sen finns det ju skolor där som lär ut allting, så att de är minst. Men det är ju såhär, det är mycket som man kan föra över liksom, både landsväg, mountainbike och cross och där. Viktiga grejer. Många planerar inte alls, de bara cyklar. Kör, kommer någonting så kör jag igenom det, utan att stanna och tänka hur man ska göra. Nej, precis. Det tror jag vi är duktiga på. Det är det liksom, en av era framgångssaga, att ni liksom planerar lite, tänker lite mer. ja, men alltså visst. Ja. Så är det. Men jag menar, återigen då, som sagt var, jag menar, även du, det måste ju vara någonting i skallen som gör att ni vill vinna. Jag menar, Ja, det är så va? Ja, jag vill gärna... Du vill gärna vinna? Ja. Jo, han är ju extremt envis och blir kanske nog ännu mer sur och förbannad och sådär. Det var aldrig att du fick vinna Fia med knuff? Fast en som är värst, det är hon jag bor med, när det gäller julspel och sådana grejer. Ja. När jag liksom, okej, fan, jag bryr mig inte. Du lägger på ribban. Nu är det Kjell och Lisa som är helt vilda liksom. Men alltså, jag tror ju också att det där är ju ett vinnande koncept. Alltså man måste för att vinna julspelet måste man ha alltså vill man stå, man måste vilja stå där framme. Det måste vara väldigt viktigt, tror jag. Jag brukar tänka så att när jag cyklar ett lopp till exempel, och tänkte på det senast på Rönneslättsturen, hade jag fight med några gubbar och kände, nej fan, det går inte. Jo, det ska gå, det går. Så tänkte jag, som jag brukar tänka, att ska han vara före mig, då ska han fan få lida. Och det fick han. Och sånt hjälper mig. Jag vill verkligen. Jag vill verkligen vara före. Men det där var en bra grej. Alltså, ska han komma före mig, då ska han få lida. Mer än mig, eller? Ja, jag struntar hur mycket jag lider. Det är bara... För det blir så stor... Man kan ju själv tillåta sig själv att bli knäckt om man ger upp lite för lätt och inte kämpar. Även fast man känner att han är kanske lite bättre eller är lite starkare. Men man kan också knäcka någon genom att inte ge upp. Och liksom, för då tror ju han att fan, jag ger upp. Han var nog inte så... Jag var nog inte starkare. Liksom. Så att det är så otroligt mycket mentalt i den här sporten. Så jag har ju så här, fått jobba med det eller kämpa med det. Det är ju en fight varje gång. Speciellt stora startfält och utomlands, men även hemma, att just i de här situationerna inte ge sig eller tänka på rätt sätt, och det kan ju ändra jättemycket. För är det någon som man känner, men nu
här på väg i kapp och kör ifrån, och så ger man sig för att man tror att det här går inte, istället för att bita sig kvar, och sen kan det där ändra sig. Ja. Under racen, så det är otroligt mycket mentalt när alla är ungefär lika duktiga där runt omkring en. Oavsett nivå eller klass så är man ju liksom... Har ni tränat det mentala? Har ni gått på... Har ni fått coachning? Egentligen inte. Eller har ni suttit mera tillsammans och bara peppat varandra på något sätt? Eller? Nej, vi hade väl... Det var mer lite SOK-satsning inför OS och sådär. Mm. Då pratades väl om de delarna. Mm. Och jag har haft coacher och tränare där det har pratats lite grann om det. Men aldrig någon... jättegrej. Jag känner mer att jag har behövt jobba på det fysiska för att liksom sätta mig i rätt mode på något vis. Ja. Att jag är förberedd för det. Mm. Då kommer det mentala också, om man nu har kunnat underkasta sig och kunna bocka av den här bra träningen. Då kommer också liksom självförtroendet med det, och då är man mer också redo att både lida och ta fighten för att man är sugen på att göra bra ifrån sig. Kolla liksom hur mycket det räcker till, så att säga. Ja, man är sugen på att få ut det som finns och liksom få fram allt man har jobbat för. Så där. Men så för dig då, det kanske gäller dig också, Kjell, att träningen är så, det är liksom grunden för tävlingsmotivationen, om man säger så. Sen måste det finnas en annan motivation att vilja träna då, såklart. Ja, men det får man ju kanske genom att typ anmäla sig eller göra en bra plan och hitta en, det här vill jag göra. Ja. Och sen börjar man då tänka kring det på något vis, att det är bara att räkna bakåt. Ja. Oavsett hur seriös man är för tillfället, så blir det ju att nu tränar jag för det här, och då börjar jag göra det här, och då är de här grejerna viktiga, och så går det över i allt annat också. Ja. Har man inget mål eller plan, då blir det ju lite så här, det spelar ingen riktig roll. Så. Exakt. Och då blir det därefter helt riktigt lite planlöst. Ja, ja. Alltså, och det blir okej att bara hålla igång, men ska jag köra SM om några veckor, då blir det ju okej, då måste jag göra de här grejerna, och då måste jag, för att liksom ge mig själv en chans. Sen att alla planer inte blir som man har tänkt sig, när man blir sjuk eller det händer grejer, men man i alla fall så här. Nej, men det har jag verkligen känt, och jag håller med er verkligen om det här, att har man inget mål med sin träning, då för min del i alla fall, så faller det. Då blir det ju, det är kul att sticka ut och köra med kompisarna, och det är inget fel i det, men... Jag kan gilla att ta i en, fast jag inte har något mål och sådär, bara för att det är skönt att bli trött och spöa skiten ur sig liksom, fast man inte, men då kanske man inte gör det nästa dag, då bara, men nu är jag nöjd med att vila. Mm. Jag tänkte på det, du har ju klivit ner nu, du kör ju H40. Ja, lite grann i alla fall. Jag tycker så här, jag tycker ändå att det är så himla kul att du fortsätter. Liksom, att man inte, för jag vet att jag tror att det är många som känner så här, men nu klarar jag inte av att cykla elit längre, eller nu är jag inte proffs längre, men då lägger man bara av och kanske gör någonting annat. Men jag tycker att det är, för jag tror att för många så är det kanske den här tävlingsnerven man vill åt också, och den kan man väl ha i H40, H50, H60 och H70 också. Ja. Eller man har ju det. Jag vet inte. Det är många som byter och tävlar i annat för att få jag har gjort det så länge, så man vill ju köra lite olika grejer och kanske inte vill dedikera samma typ av tid och liksom mental laddning till att göra exakt samma sak under 30 år liksom. Man kan ju köra lite grann då och då, men även blanda in andra grejer. Ja. Jag supportar och hjälper Lisa mycket i hennes satsning. Jag springer något löplopp eller försöker göra lite andra grejer. Plocka schyssta tävlingar. Som lite roliga tävlingar. Inte åka till exakt samma race. Men jag tror också att de flesta som lyssnar på det här, de är ju liksom motionärer. Eller jag kallar ju alla vi som har gått förbi. Vi är ju motionärer, även kanske en del tränar mer eller mindre så här. Men jag tror också att då kan man ju tillåta sig själv att göra de här grejerna. Men nu tar jag ett löplopp. Precis. Eller nu paddlar kajak. Någonting som motiverar bara. Ja, bara så att man håller sig... Det är väl också det lite nyckeln, att man kanske då hittar lite cykelsug igen. Så jag blir ju väldigt sugen ibland när jag har haft lite, både tvingat mig själv till att ha break och till planerade liksom. Jag satsar inte på det, jag gör annat nu och bara håller igång det. Så. Jo, men att man bygger upp lite motivation genom att ta lite breaks och göra annat också. Så ibland blir jag extremt sugen
på både satsa liksom ordentligt, skruva på strömbrytaren och bara liksom all in sådär. Men sen komma på att det finns massa annat som måste göras, ja. Och det kanske inte är det som är mitt liksom, nej, huvudsyfte längre när det är så mycket annat då. Men jag älskar att cykla och det är fortfarande kul och mm. Sen märker man att man inte riktigt är beredd hela tiden, hela året om att göra de här uppoffringarna. Nej. För det blir ju så här, jag har ju blivit äldre, tror det eller ej. Så ja, det krävs ju också, nivån har ju höjts nu också, vilket ja, är skitkul och naturligt. Men ja, det, jag märker att det kräver mer och mer av mig. Det kommer ja, snabba 20-åringar, 22-åringar som både tränar mer och hårdare och annorlunda och ja, blir bättre, snabbare ja, i sina karriärer. Så, där. Så att man måste ju kämpa verkligen och jag måste bli bättre för att bara hålla samma nivå. Liksom. Mm. Känner inte du också att det har blivit hårdare i den här, våra klasser? I mina klasser där, där ser ju folk och hör inte heller. Va? Så jag, så ingen hör något. Ingen hör, de hör inte starten och de ser inte bilarna. Så jag bara tar min mål så vinner jag. Du får, ja, precis. Du bara följer med. Och nu är de äldsta där, då blir det lite annat typ. Ja, men jag tycker, ja, nej, jag, men visst. Det har blivit en, alltså, man ser att toppen har ju blivit snabbare tycker jag. Det finns fler och fler som är duktiga. Ja. Hur gör du då? Liksom? Du, jag menar, du har ju servat och hjälpt Kalle och kanske även Lisa då en hel del. Men liksom, hur gör du för att motivera dig själv för, liksom, för, ja, men, när du sätter upp mål? Vad kan det vara? Ja, men till exempel långlopps-EM då. Ja, det är, sådana saker motiverar mig mycket. Mm. Träna överhuvudtaget. Mm. Men sen är det också det att jag känner att jag mår så mycket bättre i kroppen om jag tränar. Ja. Det blir stor skillnad om jag lägger ner. Ja. Så att då blir det liksom du blir surgubb om du inte får träna. Nej, jag mår, alltså, jag, ja, kroppen, jag mår inte bra i kroppen. Nej. Liksom, så nej. Så att, sen när du börjar känna dig bra i träning, då blir det ju att du vill anmäla dig till något. Ja. Och då är det kanske färre grejer ändå. Färre tävlingar, men någonting ja, lite, något mer viktigare. Inte bara flänga runt för sakens skull. Nej, du har ju plockat också gräveltävlingar som är roliga nu, Finland Gravel, Orsa och sådär, och sen lite cross country, Upplandscup och små tävlingar här ja, med mountainbiken och sen maraton och stapplopp och Transalp. Men ja, ja, just det, men du fungerar lite lika som Kalle i alla fall, att när du känner att nu börjar kroppen verkligen svara ordentligt, då blir du riktigt tävlingssugen, eller? Ja, då vill jag liksom testa. Fast, ja, testa. Då vill jag var med och fightas. Mm. Men jag vet, Fredrik Eriksson, han har ju sina adepter då. Mm. Och där får ju han ut mycket av sin tävlingsinstinkt nästan. Det är i alla fall det han säger. Mm. Han tävlar inte så mycket längre. Han tävlar inte ingenting i princip. Men han känner att han orkar inte och kan inte. Han lägger nog ner fokus på sina adepter. Men för han är ju också, för honom är ju träningen, hur mycket han kan utveckla sig själv, är väldigt viktig. Mm. Mm. Liksom, är det likadant att ni känner att lägger upp en träningsplan och försöker, jag menar, nu ska jag gå och komma upp i de här vatten, eller nu ska jag fixa den här teknikgrejen, eller hur liksom, hur motiverar din träning att utvecklas till exempel, eller bibehållas som det kanske gäller för oss? Det är Kalle som gör planen för mig. Ja. Hur gör du Kalle för att hålla pappa i sån form? Ja, vi låter honom anmäla sig till någon tävling och sen kommer han och vill ha några pass. Ja. Nej, inte på Fredriks sätt. Han är liksom utbildad och coach till yrket. Liksom. Så ja, han såklart är ju mer, ännu mer gillar det mätbara, även om ja, jag också tittar på det, och det är ju som jag sa, man måste ju bli bättre och bättre bara för att hålla kvar de här okej siffrorna man har och hade liksom, så bara det är ju en utmaning att träna på. Jag försöker ju hålla siffrorna, titta på dem. Kan du bara hålla kvar det så vet du att det är bra. Ja, då liksom, vet jag att jag klarar mig rätt bra. Ja. Sen försöker jag, förutom att cykla intervaller och för att pusha mig ordentligt så här, så försöker jag cykla tekniskt mountainbike så mycket som möjligt för att hålla, för det tycker jag innehåller så mycket. Ja. Dels kräver det så mycket kondition och kraft, och sen är det roligt. Du kör ju, vi båda är väl ganska tekniska för att säga, men du kör ju också väldigt så här lätt, och du är lätt i kroppen och så där. Så det är mycket, mycket det man
energisnålt liksom. Ja. Så att, ja, men sen är det ju skitbra att vi försöker vara med på lite såna träningsrace som Gunnar Tyrén eller jag, vi anordnar här lite då och då på ganska tuffa banor ibland. Ja. Så kör man lite träningsrace och det är ju bästa träning om man vill tagga till lite grann och få sådana pass då och då. Sen är det ju han och försöker hänga med mig, det blir jättebra pass bara. Ja, när jag tillåter dig att hänga med där. Ja, men det har jag verkligen. Jag ser ju att du kör ibland med Kalle och lite andra. Och sen, jag vill ha en annan kollega eller kompis som kör. Han var inte här idag faktiskt, men... Dörfors där. Ja, just det. Han brukar ju köra. Han kör också jättemycket med yngre cyklister och han säger att det är en bra nyckel. Ja. Alltså så här, tycker jag också att jag har inte så många yngre runt här som har inte varit med, men det är ju jättebra grej att köra med yngre för att behålla liksom. Annars blir man ju lite man är lite små nöjd så här, lite för nöjd på något vis. Man utmanas inte riktigt. Man behöver ligga där och känna att nu får de fan lugna ner sig lite. Nu räcker det. Jag har det från. Ta det lugnt nu. Kör du mycket styrketräning? Benlyft, core? Nej. Det är det vi säger åt dig att göra. Jaha, förlåt. Ska han köra mycket? Han borde göra, just för att motverka all cykel, för att undvika problem och sådär. Så jag har kört mer och mer styrketräning nu för tiden. Mm. Så Lisa är inne i det också, så håller vi på ganska mycket eftersom vi sitter i ett gym här också. Ja, precis. Så jag har ju sagt det, du gör det då, men det är nog bra ju äldre man blir, tror jag, eller vet jag, att just ta hand om styrkebiten för att motverka all cykelträning och behålla muskelstyrka. Men har du historiskt alltså kört mycket styrketräning? Eller har mycket, men jag har ju kört sen jag var sen junior U23, så alltså liksom styrketränat mer eller mindre. Sådär. Ibland ingenting och ibland lite mer. Det har ju hänt mycket där också med sporten och utvecklingen, att många tar till den biten lite mer seriöst. Förut var det lite oklart liksom. Så det är mycket, du ser ninoskjortor och balansgrejer och utmanande för att bli. Också idag finns det ett helt annat tänk, inte bara som förut när man var, även mountainbikerna i början var som landsbygdscyklister, att man skulle bara vara smal och köra fort och bygga inte på någonting. Och nu försöker man kanske bygga en atlet som är stark och hållbar. Ni kommer få liksom avsluta och säga någonting vad ni verkligen, om det är någonting ni tycker att jag har glömt. Men jag måste också säga att det som jag tycker är riktigt häftigt med, ja det kanske är båda, men jag menar nu till, men det var ju han som är cyklisten. Va? Det är han som är cyklisten, jag är motionär. Ja, jag vet, vi är motionärer. Men samtidigt, ja. Nej, men jag tycker den här satsningen som du har blivit proffs. Han är ju proffs. Ja, nu är jag ju proffs. Ja. Jag är motionär, han är proffs. Jag har ingen jämbund. Fast proffs är väl när man får betalt, va, för det. Han betalar för sig. Han får betalt, någon sorts betalt. Ja. Nej, men det här med, måste jag ändå premiera dig då, Kalle, för det här arbetet som ni har börjat göra då. Ni började ju med HiQ och tog in lite ungdomar och motivera och kanske även stötta liksom rent träningsmässigt också. Jag vet inte hur långt ni där. Och nu är det Bauhaus med den här cykelkrossgänget i första hand. Men jag såg att ni tog in en liten mountainbikare också här nu. Ja, precis. Jo, vi adderade ett par stycken. Vi har droppat en, Anton Unger från Falun. Jätteduktig junior. Ja, jag vet precis vem det är. Jag följer honom. Jag tycker att han verkar vara en lite trevlig, sympatisk kille. Nej, men absolut. Det började med Hike Sports Club och sen förvärvade Bauhaus klubben av oss, kan vi säga. Och så en stor del av vårt samarbete med Bauhaus är ju att driva klubben framåt. Vi vill ju också hjälpa nästa generations atleter, alltså cyklister och triathleter och sådär, att inte göra samma misstag som vi gjorde och bjuda på vårt nätverk och försöka kanske rusta dem för den här nästa steg in i liksom U23 Elit. Det är ju ganska snårigt och svårt, och den förändras också hela tiden hur man ska navigera och hur man ska. Inte bara här en påse pengar, good luck, utan sådär, det är ganska mycket. Nej, men jag tror att det här är så jäkla viktigt, det ni gör, att ni stöttar de här ungdomarna att kunna gå vidare, för att det är som du säger, det är jättesvårt. Och du vet ju hur det var i Freiburg till exempel, ensamt och
tråkigt ibland och jag menar, och du är inte den enda som råkade ut för det. Och kan man då liksom bara visa att ja, men det är så här det är, så kanske man kan liksom kliva över absolut, det hindret. Ja. Jag menar, jag tycker även att Emil Lindgren och Alibaj, jag tycker han gör samma sak. Och det börjar känna nu, alltså Sverige, vi är en sån jävla liten cykelnation om man jämför med många andra länder. Och då behöver vi såna som Lisa och du och jag menar, flera andra, jag menar, Emil till exempel och en del andra som stöttar och försöker visa vägen och visa vägen de här ungdomarna som har erfarenheten och möjlighet att få fram både resurser och människor och så här, alla måste ge ett krafttag från olika håll för att göra saker möjligt så. För jag menar, vi som föräldrar, vi kan ju stötta våra barn liksom till att göra, men sen när det kommer till det här nästa steg, hur är det liksom att vara proffs? Ja, då måste det till andra. Då måste det till andra, sådana som kan och vet och har varit med om det här. Ja. Så det är skitviktigt det här som ni gör. Ja, det ligger också i linjen med vår klubb. Alltså, det är ett samarbete också med Bauhaus sportklubb och Avicii Arena, som jobbar för unga psykiska hälsa där. Så det handlar om vår del i det samarbetet med klubben är att verka för psykisk hälsa. Mm. Liksom. Och då är det ju att idrotta på ett hållbart och långsiktigt vis. Liksom. Mm. Och då övergången till elit, så där, det ska inte vara något fult att satsa och vilja vinna så där heller. Nej, men man måste kanske göra det. Det är inte liksom satsa eller lägga av. Det är därför vi sitter här efter att cykla så länge. Ja, ja, absolut. Och det är ju att satsa hållbart, det ska vara kul och liksom, men samtidigt måste du vara seriös och veta vad som gäller. Det är jättekul, jättemånga har hört av sig nu inför det här året, så att vi håller på och planerar och jobbar på tillsammans parallellt med det, vår egen satsning då. Jag driver klubben och tävlar själv och vi har dels ett cykelcross-team som är den här, de är tre stycken, Henkis och Filip och Paul. Men du har ju varit väldigt duktig i cykelcross, du körde ju ganska mycket i Europa också där. Kan du liksom också mentalt stötta killarna nu, eller gör du det, eller är det Hasse mest som... De har ju kört en del, de som är med har ju kört en del utomlands såklart, så att, det är väl mest... Hasse har ju varit förbundskapten också, Hasse Mård. Han är ju inte oerfaren. Nej, precis. Det är klart att jag kan komma med, vi kan prata om en del grejer. Ja. Motivation, återigen då liksom, är det något specifikt där som du tycker att vi har missat? Alltså hur du motiverar dig själv. Vi har ju pratat om att träningen, först och främst målet såklart, att du hittar några race som du tycker är spännande. Och sen så tränar du när du väl känner att kroppen börjar komma i kapp och du känner dig bra. Då får du den riktiga motivationen att racea. Ja, så är det för alla egentligen, att man vill vara i bra form när man vill. Ja. Men alltså, rent allmänt så tycker jag bara också jävligt kul att hålla på med en sport där jag kan cykla med Kalle och alla yngre killar och äldre killar. Ja. Alltså, som du vet, cykelgemenskapen också. Det motiverar en ju i grunden. Då blir man ju också peppad om man cyklar i roliga grupper och gäng och tar sig till tävlingar och träningstävlingar och sådär. Då blir det ju skönt, roligt snack, och då blir man också peppad på att se oss vid nästa helg, ska du köra då eller någonting? Cyklar du bara runt själv eller hemma och går och gymmar eller någonting, du vet, då händer ingenting, men här blir ju en gemenskap och folk som åker till samma ställen och kör banor och snackar skit och så. Det är det som blir kul också i att så här, satsa vidare, då blir det kul att hitta ett mål. Jag håller faktiskt med dig, det där är en bra poäng, för att jag menar, det är så jag resonerar, eller jag fungerar, att ja, men dels så tycker jag att cykel är en väldigt social idrott. Många tror inte det, men man på distanspassen snackas det mycket och på intervallpassen snackas det också mycket, för man mellan intervallerna så pratas det. Precis. Och sen det här. Det är de viktiga grejerna. Ja. och sen när man åker iväg på race, som du säger, då åker man ofta till iväg ett gäng och man träffar kompisar runt omkring som... Det blir ju roligt häng då, om man ska åka till en större race så ska man åka lite längre, samma åker man om man bor på något ställe tillsammans och det är lite förberedelser och folk blir lite nervösa och så, du vet, så det, hela grejen blir ju ganska rolig även om det är lite nervöst. Ja, det var som långloppskuppen nu, jag var uppe och körde i Rättvik och så bara
Så ställer jag mig bredvid, då såg jag Anders Lindgren där, alltså den gamla landsvägscyklisten. Ja, han kör ju mountainbike också. Fan, är du här? Ja, nej, ska... sådana grejer. Ja. Ja. Då ska jag köra med MTB Vasan, så han behövde köra träna lite och sådär. Ja. Ja, men det är ju riktigt roligt faktiskt. Ja, men det motiverar ju. Ja, så, men det är bra. Och det är ju, hjälper den att sätta mål och sådär. För det är lite svårt när man inte har en så här pågående... Jag har inte samma typ av så här satsning. Nej. Inte du heller riktigt. Nej. Just nu. Hade verkligen förut. Men att man just hittar race och resor eller som man vill göra. Liksom, ja. Hittar anledning och då blir det lite kul att börja planera efter det. Skriver du upp ditt schema? Eller menar du tävlingsschema? Nej, alltså tävlingsschema då, där vi förstår att du har liksom bokat om i kalendern att nu ska jag köra det och jag ska köra det och jag ska köra det. Det är mina mål. Eller så var det i alla fall förut, det förstår jag. Mm. Men skriver du upp ditt träningsschema? Lägger du liksom in, ja men den här månaden till exempel, nu, då ska jag köra så här tisdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Så att du vet, så att du har en struktur. Eller kanske inte nu, men har du gjort så? Ja, absolut, absolut. Ja, alltså tycker långt... det är viktigt? Ja, det tycker jag. Och det är en bra grej. Motiverande också. Att just få... Det beror på vilken nivå man är så glad i, hur man satsar kanske. Mm. Men absolut, är man seriös så... Sen så måste man ha lite spelrum inom det där också. Ja. Inte hänga upp sig... Nej. För mycket heller att bli för styrd och låst av det och göra en grej av det, utan det är också det man lär sig efter ett tag, att det kanske inte spelar någon roll om man ser den stora bilden att ja, nu blev det så här, men det kanske inte är så dåligt ändå för att jag har fått med mig det där och så här. Mm. Och så känns det rätt bra, då är det inte så dåligt ändå, för man har rätt mycket med sig efter ett tag. Men sen gör man ju såklart, det är bra att göra en plan inför någon större satsning, att okej, den här veckan har det här fokuset, sen kommer den, då blir det bra att köra den där. Så man har en plan som funkar in mot tävlingarna. Kör du block eller kör du stege eller vad? Veckoperiodisering. 1, 2, 3, vila. 1, 2, 3, vila. Eller kör du inte så? Alltid så, utan det beror på vad du har för utrymmen mellan tävlingarna. Så, så gör man, kanske efter ett tag så har du ett mängdblock för att du behöver fylla på igen med lite mängd om det är en säsong med massa race till exempel. Mm. Så här. Det är ju svårt ibland att träna bra och våga ta något tävlingsbreak för att träna istället. För det är roligt och det är bra att tävla, men det är inte, ibland kanske man behöver ha träningsbreak och lägga in det. För nu är det också mycket, det är mer tävlingar känner jag nu, och det är mer att välja på om man är en sån som satsar hårt. Liksom. Alltså, om man är motionär, då är det lättare att nu är det 3 veckor till nästa. Ja. Eller, du vet, så här, då kan man ju unna sig lite mera... Kanske blandträning och liksom ändå hålla igång och sen kör man mer specifikt mot målet. Men är du en elitcyklist då är det också rätt viktigt att planera som att det blir för sliten. Ja. Tittar man på landsväg så är det många som klagar på att de känner att det är lite för få tävlingar. Men jag tror att inom mountainbike och så kanske man har börjat fuska på i gravel, gruslopp. Ja, det går att köra hela tiden om man flänger upp. Ja, alltså då blir det liksom, det är tävlingar hela tiden. Liksom XCO, kanske lite närserier och så större serier, långlopp, gruslopp. Då helt plötsligt är det fullt. Alltså, det finns inte mycket vila. Och flänget, både ekonomin och flänget mentalt, där det ska boka saker. Så då får man kanske säga, okej, vill du vara bra på cross country? Ja. Eller vill du liksom vara halvbra på allt? Eller är det långlopp som är fokus? Så får man ta en så här... vad vill du satsa på? Ja. Man är sån som verkligen jag är allätare. Jag gillar allt. Så det är liksom, man är varken bra eller dåligt på något. Ja. Har du några liksom så här... När du lägger upp din träning, gör du samma som Kalle att du skriver upp liksom? Och sätter du till exempel... Alltså fysiska eller tekniska mål... Nu är vi lite äldre än vad Kalle är, så att vi, men jag menar liksom, kan du säga så att ja, men i nu ligger jag, om vi pratar FTP till exempel eller någonting sånt där, eller styrketräning gör det ju inte, säger han. Nej, men alltså, nu ligger jag på, säg, nu ligger du på 250. Ja, nästa månad ska jag ligga på det här värdet och nästa månad så ska jag försöka ligga på det här värdet och så lägger du upp en plan för det. Eller hur han? Nej, jag har inte varit så noggrann kan jag säga. Nej. Vi har jobbat lite med FTP så att du vet var det ungefär var det legat och så får man ju justera, sänka, höja lite vart efter och okej, nu ligger jag, så du vet att du, om du ligger bra till eller inte. Visst har vi kollat det, det har vi gjort så.
Men ingen så här superlång plan på att höja under jättelång tid. För det, det blir väl också så att du blandar in, eller jag också nu, men blandar in ganska mycket alternativ träning och okej, du åker upp till Älvdalen och åker skidor och skippar man cykling och så jobbar på med skidåkning och sen kommer hem igen och så blir FTP-värdet cykellidande såklart. Ja, precis. Det är så man är inte så styrd så, men sammantaget så bara man håller igång och är skadefri och frisk så blir det rätt bra. Då, och då kan man komma tillbaka till det här cykelspecifika ganska fort. Liksom. Man kan ju också ha... Man kan ju också ha testbana. Ja. Det är det som kör. Att de kör liksom... jag ska ha den här tiden. Jag vet inte, Uffe Johansson, en väldigt nära vän till mig. Han har ju sina banor där han kör. Och då vet han, okej, ligger jag på den här tiden, då är jag liksom på G, till exempel. Jag har ju, det är så här, kolla Strava-tiden på de här banorna som finns i Norrtälje här. Förut var det, jag bodde i Sundbyberg, så körde jag mycket i Ursvik till exempel, på det nickspåret som finns där. Ja. Så där åkte jag ut och maxade för att kolla min... Så här, hur ligger jag till ungefär samma förhållanden. Men jag kunde också då få till ett bra varv, men det behöver inte betyda att jag liksom, nu är jag skitbra, utan jag kan pressa mig och hitta det bra flyt och spår, det varvet. Men det är en indikation i alla fall. Och här också när vi kör, som vi körde idag i Kvisthamrabacken, finns ett jobbigt MTB-spår. Så där kan jag ju se om jag ligger nära det jag har, när jag vet att jag har kört hårt och fort och bra tidigare. Så, där. Så det är ju också... Så visst kör vi lite testvarv och så. Mm. Jag känner väl under vintern är det mer sådana att kolla på watt och se att jag ligger bra till. Vi har inga direkta backar, man kan inte kolla någon backtest. Nej. Man kollar på plattintervaller, vilket man kör ute ibland, men det är ju inte samma, svårt att kolla watt-test på det viset. Då kollar jag hellre riktiga MTB-banor för min del, om jag ska så här, jämföra mig själv och lägga något värde i det. Liksom. Annars är det bara köra hårt och känna att man kan återhämta sig, det känns bra. Och jag går ganska mycket på känslan då. Sen är det ju mycket grejer idag också som har kommit till, som man kollar HRV, man kollar liksom, jag har testat lite blodsockermätning och sådana här saker som är min sambo Lisa håller på med. Det är väldigt många parametrar idag man kan titta på, som jag vet att Nej, det blir mer 20, och mer vetenskapligt liksom hela tiden, och svårare att hålla koll på, tycker jag. Eller, folk tränar smartare och de tränar hårdare tidigare med mera kunskap och verktyg och sådär. Så att, samtidigt så jag börjar känna när, om jag är bra eller inte. Jag känner det ganska på känsla och feeling också. Om jag käkar för mycket djur, liksom godis, eller om jag har en dålig känsla eller bra känsla eller stark, eller du vet så här, fan nu krampar jag liksom efter 2 timmar, nu måste jag köra lite mer långpass eller du vet så här. Ja, men så enkelt är det ju också, tycker jag. Alltså, visst, man kör sina runder, man vet när det är bra, man vet när det är fan, det är väl dåligt. Man har ju så mycket referenser liksom, så man känner mycket så. Sen känner man ju verkligheten på tävling. Så man tävlar man mer, då känner man ju, shit, jag måste tävla mer. Liksom. Eller liksom, börjar man tävla så känner man att, oj, jag måste tävla mer. Ja. Så man kan ju träna sig till en viss gräns. Och sen måste man börja tävla för att hitta det sista. Man verkligen ska ut och fightas. Och sen kanske få upp liksom pulsen lite mer. Ja, smärttröskel upp och kriga höga. Eller om ni skulle ge något tips då, för jag tror att det är många motionärer och långloppsrävar, den här går ju bland annat på långloppets hemsida och sådär. Jag menar, om de ska börja tänka nu på långloppskuppen nästa år, vad ska de fokusera på? Jag vet, för mig är det inte krångligare än att sköta blandningen av träning, alltså både intervall och blanda in 1-2 långpass i veckan. Mm. Minst ett i alla fall. Ja. Och vilken distans pratar vi om då? Eller tid, rättare sagt. Tycker du? Alltså, nu pratar vi gubbklassen, inte den här snabba. 3 timmar åtminstone. Ja. Det gör ju väldigt mycket. 3 timmar i alla fall. Att hålla igång det i alla fall. Ja. Jag kör långpass mellan 2,5-3,5-4,5 och ibland kör vi 5 timmar och så vidare. Mm. Och så vidare. Men jag tror att när det gäller min ålder så är det jävligt viktigt att
inte glömma bort att köra intervallerna. Nej. Och högre kadens ibland. Alltså ordentligt. Mm. För att man ser så många i min ålder som bara lunkar omkring. Mm. Låg kadens, 75, bara håller på och vevar. Och gör. Och när jag försöker köra naturliga intervaller när jag är ute och kör själv. Är det backar, ställer man på och kör som fan själv. Och jag tycker att det är en intervall. Kalle ser inte att jag kör intervaller i och för sig. Men det är med dynamiken. Ja. Och till det, när det är tävling, får man inte lägga till jävla namn också. Ja. Det är svårt att tillägga snart, men det är ju kontinuitet. Mm. Om man tänker för motionärer liksom, som inte kör, om vi tänker bort elit. Mm. Kontinuitet i träning, och men även dynamik, och vara uppe och liksom pressa sig lite grann då och då. Kanske om det är ett Swift-pass och det är dåligt väder, att man kör något race eller kör någon intervallpass per vecka. Eller hur man, beroende på sitt upplägg och ambitionsnivå. Men, liksom, ja, såklart. Men också allsidighet, så att du liksom håller igång det. Det blir ju det är mycket roligare då. Ja, och jag tror också att alla är ju olika beroende på. En del tar ju upp träning väldigt snabbt och bra. Och en del, jag känner liksom att jag behöver liksom ligga och ha en träningsdos hela tiden för att liksom kunna pika någon gång. Men liksom, annars så är min startsträcka så lång, känns det som. Jag vet inte. Men det... Jag har ju fördelen av, jag är ju lite äldre och sådär. Just att jag cyklar med yngre bra cyklister väldigt ofta. Så jag pressar mig väldigt mycket egentligen. Och det tror jag är faran med många andra motionärer som är äldre. De cyklar i grupper och de cyklar och väntar på varandra. Mm. Det blir aldrig något drag i. Nej. Du gillar ju att tävla och så här, köra på, och då passar det ju bra att köra med yngre, och då får man pressa sig och ta i. Liksom. Och då blir det ju, kommer man in i det här att liksom tävla. Det är ganska lätt att bara träna på lugnt och inte tänka på någon tävling och kanske köra vätten. Alltså det är lite olika grejer. Och, men du är inne i det här ganska elittränandet. Sen tävlar du inte jättemycket, men lite då och då, och när du väl kör något så vill du racea. Han har ju alltid tryck. Liksom. Och det ser man ju när man, jag menar, kommer man till backen. Liksom, det som pinnar på för backen, det är kärle. Bland allt. Nej, men kontinuitet och dynamik. Det är en lång svensk vinter också, så det är lätt att liksom bränna på för mycket under hösten också och köra för hårt. Nu när det finns Swift Race att köra och sådär också. Det är många kanske som kör för hårt för tidigt också. Så får man en formtopp i julklapp liksom. Och sen är det svårt att hålla det där när den riktiga racen börjar i april. Liksom. Ja, och motivationen. Ja, du ska vara taggad då och hela... Sen är det många som inte orkar typ efter juli, men då kanske man har bränt det för tidigt. Då. Ja, precis. Ja, men det... Så det är ingen fara kanske att ta det lite lugnt i november. Sitter vi här och racat i november? Nej, jag kommer ju faktiskt... I alla fall... Nu, jag börjar känna att den här säsongen har varit väldigt lång. Det blir ju det när man kör långlopp. Och så cykelcross. Och så vet man att snart börjar Swift Racer. Måste håll tillbaka nu. Men där ska jag vila. då kanske man, beroende på ambitionsnivå, men man kanske får kanske kan vara idé att ta hjälp av någon som hjälper den att tänka ut. Så det blir lagom. För du kör ju ofta kanske lite för, inte tillräckligt dynamiskt eller polariserat när du får köra på själv. Men det är då ibland när du ska försöka ta nästa steg, som jag kanske kan addera någon sorts erfarenhet eller kunskap där, att du kanske borde köra ännu lite hårdare när du kör och sen vila lite mer och sen köra någon som är lite längre och få lite mera dynamik i det istället för att bara mala på så här, även om det också är bra för dig att bara fortsätta träna och vara frisk. Ja. Liksom. Men... Fast det är ju lätt att man stagnerar om man bara kör 3 timmars pass. Liksom. Mm. Har man ingen plan kanske man inte tar i det där sista. För att det liksom, man gillar att ta i, men inte riktigt det där som är obekvämt. Nej, men jag vet att mitt första det här mål- och motivationssnack, gå in och lyssna på det, var med Tommy Olsson faktiskt innan han skulle köra VM i Argentina första gången. Mm. Där han blev världsmästare. Och då började vi prata, han och jag, så här att men vi är så gamla, vi kan det här, vi har hållit på så många år, och det tycker man ju, och jag tyckte det då också.
att menar, man sätter i skallen sätter man upp att ja, men nästa vecka då ska jag köra så här och veckan där att jag köra så där och så ungefär, men och sen så kanske man, jag tror att man klarar av det ganska bra att hitta i alla fall jag och säkert du också till en viss nivå, alltså inte att du säger nej, men man kan hitta en träningsplan som man vet att den funkar. Mm. Men jag tror också att jag kommer i år att skriva ner min, se om det hjälper mig att bara puffa mig lite till. Alltså. Mm. För jag känner att det blir nog lätt det här lite för många 3,5 timmars pass. Kanske då, om man inte gör det. Ja, jag vet inte. Jag tror inte vi, ingen av oss kör för mycket distans. Det ska ju till kanske en, om inte jag har en riktig, verkligen en plan för någonting, då kör jag inte så jättemycket långrunder själv. Nej. Utan jag hänger ju med Lisa på en del pass för att det passar just där och då och man planerar kring det och det är korta skott så här, okej, jag hänger med på det och sen gör jag det, du vet så här. Nu är jag ganska flexibel så. Men och det är ju roligare om man kör de här passen tillsammans då. Vi kör ju med lite lokala förmågor, lite långpass tillsammans och sådär. Men jag nu, för att nu kör jag inte superseriöst, även om jag håller hyfsad nivå och så här, gillar att träna fortfarande, så kan det hjälpa mig, precis som en vilken motionär som helst, att just skriva ner i min today's plan då, som jag har coachat lite kring i den, så skriver jag in pass till mig själv som jag ska köra på Swift eller ute, eller jag skriver in en träningstävling, så ser jag min lilla vecka, så kan det vara lite motiverande att se vad jag har gjort och även om det bara är liksom ingen större plan, utan det är bara en vecka och kom ihåg lite grann. Ja. Så här, och kan jag ha gjort det och det, eller oj vad dåligt det har blivit här, nu måste jag köra det, måste se lite bättre ut liksom. Ja, men att du överhuvudtaget har någonting inplanerat motiverar i alla fall mig, de flesta. Ja. Sån där Swift-meeting till exempel, vet man det, att det är på onsdag? Ja. Ja, då. Nej, men vi har en klubbträning vi hade hela förra vintern med Basportklubb, med Swift-träning för klubben bara. Mm. Klockan 7, så här, Wicked Wednesday, 7 på onsdagen. Ja. Och så, ja men då, bra, då planerar jag runt det lite grann, för jag vill vara med på det, eller jag håller i det passet. Eller så här. Då kör man inte skithårt dagen innan, eller man gör det, eller vad det nu är liksom. Så att man planerar lite kring såna här. Och det kan ju vara viktigt att ha lite fasta tider i sånt där. Ja, jag skulle också kunna lägga in en, liksom, jag tycker att man ska gå med i en klubb och där de har träningar och sen som du sa det här att vara med på klubbträningarna, för det tror jag också motiverar och utvecklar dig, alltså, istället, som du sa, att istället för att man sticker ut och cyklar själv, för du cyklar på ditt eget sätt, du cyklar i ditt eget tempo och kanske skönt, men det är bra att ha dem där då och då. Ja. Just behöver anpassa sig lite. Ja, men precis. Ja, men, de cyklar fortare i skogen, och då anpassar man, då följer man med, för då lär man sig kanske cykla bättre, absolut, snabbare i skogen. Och se deras barn. Ja, precis. Ja, de som är, precis, de som behöver bli lite bättre, det är tipset liksom, att köra med, försök hitta och köra med de som är lite bättre. Så är det. Följer jag. Ja, om man vill utvecklas. Mm. Ha, hörni. Ja. Jag tror att jag har hur mycket gottis som helst. Har något att klippa från? Ja, jag ska försöka att inte klippa så lite som möjligt faktiskt. Jag brukar bara, men jag kanske tar bort lite kall än vad källa. Nej. Trevligt att ha dig här. Ja, tack Stefan. Tack själv. Du är välkommen hit och gymma med källa sen. Ja, jag har ett eget gym, likadant. Ja, lika stort och fint. Ja, nästan. Ja, härligt. Jag har faktiskt också ett litet gym. Inte så här personabelt, men jag har i alla fall en skivstång. Okej. Okay. Och 3 kettlebells. Ja. Sen om jag använder dem, det är en annan sak. Nej, jag försöker. Ja. Nu ska ju köras värmeträning här. Ja. För en Ironman 3-3. Härligt, härligt. Jag får önska henne lycka till. Nej, men hörni. Vi ses på Kanarien. Det gör vi. Ja. Hej. Hej. Ja, men fan vad kul killar. Det här tror jag vi... Det går om man snackar. You're